God morgon! Då är vi ute igen. Samma sjö som sist där vi hade ett ganska bra snitt. Men vi har flyttat oss lite i sjön idag. Satt oss på en annan del. Så får vi se om det levererar eller inte. Det har ju kommit ganska mycket snö idag. Eller 3-4 centimeter nu på morgonkvisten. Oh. Så det är ju från blankis till lite snö på isen. Men det påverkar inte oss idag. Nej, hoppas inte det. Vi kommer nog ha lite färre fäll. Ja. Vad vi tror. Men vi hoppas fortfarande på den där stora fisken. Lite större än sist, hade varit roligt. Som vi vet går här. Ja. Men så ni får hänga med, får vi se om vi lyckas dra någon gris idag. Så nu kör vi. Let's fish. Nu åker sista spöt i för den här morgonen. Det är snorhalt, det fastnar snö under broddarna när man har sådär billiga broddar som jag har. Men från förra gången var ute i förrgår, då var det dimmigt. Dimmigt och dimmigt. Och idag har det kommit snö. Men vi är på samma sjö som sist. När vi fick de där fem stora, skapliga. Idag tror jag nog att vi får lite färre fäll än sist. Vi hade väl 7-8 fäll sist. Och idag tror jag att det kan bli hälften kanske, max. Känns det så. Av det jag har varit ute. Sen ett tips bara för er som inte har kört så mycket ismeter. Det är att sätta, vi sitter ju där borta. Det är 150 meter bort där. Och sätter alltid vippan så att man ser när den slår över, så att man verkligen ser tydligt när det fäller. Och sen en kikare är bra. Jag fick ju första fället idag. Men han sletsa. Det var inget när vi kom fram. Jag såg att han tog lina, sen var det. Och såg nästan att han hoppade när vi kom fram. Spöt liksom hoppar till uppåt lite. Och det är ju ändå 150 meter bort. Ja. Det tar en liten stund, men det var mycket lina som sprutade ut, men som sagt inget där. Men han kommer nog tillbaka kanske. Nu vet vi kanske att de kanske är lite aktiva idag ändå. Precis. Det tråkiga är att vi har missat mer fäll idag än vad vi gjorde på hela dagen sist. Ja. En 94. Roligt. Det var precis vid spöet när han fällde, så det var roligt. Ska jag få gå hem? Skönt. Ja, segt fiske. Enbart en fisk upp. Så att, ja, vi hoppas att det kommer en stor snart, så att vi som sist får lite metersfiskar. Vi håller tummarna. Jag kommer halka. Han drar, tar lina så kan jag säga. Han gjorde nyss igen. Ja. Ja, känns okej. Okay. Ja, jag vet inte. Åh, oh, jävlar vad han tog lina. Åh, oh, till helvete. Ja. Eller, nej, inte liten. Nej, han är inte. Det är nog en meters fisk. Tror jag. Det är nog en meters kanske.
ungefär. Jag tror det. Jävlar vad han sliter. Sådär då. Första metern idag. En 102. Förmodligen samma som sist. Får vi se på bilderna sen. Men satan vad rolig. Han tog lina som fan. Och såg spöstor och slog. Så han ska gå hem. Men inga små skak. Ja. Bra huvudskak. Ja, verkligen. Hade det funnits jag så hade det känts som en gös. Ja. Hade det funnits jag så hade det känts som att det var en gös. En teja. Åh jävlar vad han tar lina. En teja. Sådär då, en 105. Dagens andra metersfisk. Min fjärde för i år. Andra passet är fan sjukt. Jag har fler i år, eller nu, redan för hela förra året. Han ska se mig. 105 cm. Vi har en timme kvar. Vi avslutar lite tidigare idag. Vi har lite ärenden efter fisket. Men än finns hoppet för en stor. Eller en stor till. 2 meters fiskar och en 94 uppe än så länge. Missat ett fälje. Så det har varit segt som vi trodde. Men ändå bra snitt. Så nu hoppas jag att det bjällar på en av de här gröna plingarna här borta någonstans. På Jonas spön. Så han får drilla lite då också. Lite tråkigt att stå här i regn, eller inte, ja, både regn och snö. Vi blöta från topp till tåfasen idag. Men ja, vi kämpar på. Här är en jätteliten låd. Ja. Ja, vi var in alltså 5-6 meter. Slapp jag bli fula ordet idag med. Jag hade ett väl i morse vid klockan 8:30 och ett nu klockan 2. Ja. Snart skiter vi, men det var 2:01 i alla fall. Jonas fisk får avsluta det här passet. Det var 4 fiskar upp. Åh, fy fasen. 5 fäll, en miss i morse. 5 cm. Ja, minst. Sen i morse. Så att, det är regnat. Och nu är det lite klarare ut och kallt. Och kallt, ja. Och vi är dyngsura. Det är vi. Så att, har ni gillat den här sett, tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Ses vi i nästa film. Let's fish!